Det här vandringstipset handlar om en promenad runt Torslandaviken i, ja, Torslanda. Den här informationstavlan hittade vi vid Torslanda lagun. Märkt, här är du på kartan. Och så här gick vi först ner till Utsiktsberget, sedan Östra fågeltornet och så Norra fågeltornet. Och sen utsikterna på västra, ja, nu försvann kartan, men så gick vi. Det var några av punkterna som vi passerade på vår promenad runt Torslandaviken. Naturstigen, vandringsleden, är cirka 6 km lång och går mestadels på sköna små stigar. Med andra ord, precis i min smak. Ja, även fars. Även han har en svårartad allergi emot att gå på något annat än stigar. Titta, kära tittare. En rönn fullsmockad med rönnbär. Nu får vi en kall och snörik vinter. Nu befann vi oss uppe på Utsiktsberget längst ner i söder. Inget av utsiktsbergerna runt Torslandaviken kräver någon ansträngning för att ta sig upp på. Det är en mycket liten stigning. Torslandaviken har sedan länge varit viktig för fågellivet. Här kan många ovanliga arter ses. Därför är det ett eldorado för fågelskådare. Området runt viken var dock till bara för några år sedan mer eller mindre ett avfallsupplag. Men efter heroiska insatser av i första hand Torslandavikens naturreservat och Göteborgs ornitologiska förening, även Göteborgs stad, så har detta nu blivit ett riktigt trevligt naturområde. Här hade vi tagit oss upp i fågeltornet på östra sidan utav Torslandaviken. Här fick man en bra vy över området och vandringsleden. Det har hänt mycket runt Torslanda flygfält sedan det lades ner 1977. Här ser vi flygledartornet och några landseglare. Som sagt var, Torslandaviken är rik på fågelliv och många lite sällsynta fågelarter häckar här. Nu såg inte vi någonting till dem, men det här är också fåglar. Det var fortsatt trevliga stigar runt hela norrsidan på viken. Lite lätt igenväxt här och var, så det var tur att det var bra skyltat. Och här hade vi det ståtliga fågeltornet på norra sidan utav Torslandaviken. Nu hade vi gått 2/3 kanske. Men det var liksom inte så noga med det. Vi hade en fin natur omkring oss och ett vackert väder. Så vi njöt åt till fullo. Vandringsleden gick vidare ut över öppna ängar där kossor gick och betade. Och så avslutar jag den här filmen med att visa 2 scener ifrån utsiktspunkterna ute på Karholmen. Vandringsleden runt Torslandaviken var en oväntat trevlig vandringsled.